Okej, inga speciella frågor där. Då tror jag att jag faktiskt utnyttjar att jag har en liten stund kvar till att gå tillbaka till min lilla Jamboard och se om vi kan hitta någon mer Laplace-exempel att lösa. För Laplace är ju som sagt en ämne som alltid dyker upp på tentan och därmed brukar betraktas som viktigt av de flesta studenterna. Vi kan göra lite plats för det här. Så först en påminnelse av vad är det vi egentligen vill göra? Vad är syftet med Laplace-transformen och vad är typen och så vidare? Så vi kommer ihåg att det var en linjär transformation, L, från ett vektorrum V till ett annat vektorrum W. Och att vektorrummet V är ungefär funktionen från R till R. Och vektorrummet W är ungefär vektorrummet C till C, komplexa tal. När jag säger ungefär, det borde stå ungefär här egentligen, så är det för de här sidovillkoren. Att det är inte alla funktioner som ger en ändlig Laplace-transform, precis som att det är inte alla funktioner som, när man skriver dem som en potensserie, att den potensserien konvergerar. Men den är i praktiken användbar även för, utan att ta hänsyn till exakt var den är definierad här. Så det är i alla fall typen på den. Och sen så då notationen, eller exemplen som vi hade, var ju först det här att den var linjär, det vill säga att L av alfa F plus beta G, bäst om jag skriver någon punkt här eller någonting emellan, där alfa och beta är konstanter och F och G är funktioner. Kanske ska skriva upp de typerna här också då. Alfa och beta av typ R och F och G av typ V, vilket är lika med R till R. Och den här punkten, om du säger så, den är lika med scale. Och den i sin tur då har ju typen R till V till V. Alltså, ta en skalär, en vektor och gör den så mycket längre. Om skalären är 5 så blir den 5 gånger så lång. Om skalären är minus 2 så blir den minus 2, alltså 2 gånger så lång fast i motsatt riktning och så vidare. Laplace-transformen är linjär, det vill säga det här blir alfa gånger Laplace av F plus beta gånger Laplace av G. Och varför är den linjär? Ja, den är linjär eftersom den är definierad med hjälp av en integral och integralen är i sin tur linjär. Och varför är det praktiskt att den är linjär? Jo, för att vi kan nöja oss med att lära oss hur man transformerar ett antal någorlunda enkla funktioner. Och sen kan vi då automatiskt veta hur vi ska transformera linjärkombinationer av dessa funktioner. Så om vi vill, säg, Laplace-transformera som typiskt ekvationsexempel, vi kanske har f plus 2 gånger f prim plus 3 gånger f bis. Så är det lika med Laplace-transformen av f plus 2 gånger Laplace-transformen av f prim plus 3 gånger Laplace-transformen av s f bis. Där vi har alltså använt egentligen 2 gånger då den här lagen med det här plusset och det här plusset. Och strikt sett så är vi har en addition här av funktioner i vektorrummet v. Och vi har en addition här borta i vektorrummet W. Eftersom båda två är funktioner av ett argument så är ju, om man skulle koda in det här Haskell eller motsvarande så skulle det bli samma sak. Sen får man ju ha tungan rätt i mun. Det krockar lite grann den här notationen med den typiska matematiknotationen. Och jag tänkte illustrera den differensen på en bild om jag nu kopierar den här. Gå till nästa slide.
Så vi kan skippa den här biten och fylla på där. Så om man tittar på en matematikbok eller motsvarande så står det ofta någonting i den här stilen. L av, det är ofta ett krulligt L, men jag klarar inte av att skriva krulliga L. Det är i alla fall ett L och så kanske det står hakparenteser eller motsvarande, så står det F av T. Och så står det lika med och så står det stora F av S. Så det finns ett par saker i den här notationen som kan vara lite förvirrande. Och det här kan vara ett bra övning på det som vi håller på att prata om rätt mycket i kursen, det här med typning av matematiska uttryck. Så vad är egentligen typen på L i den här notationen? Det här är alltså då, vi kan dra någon slags linje här emellan så vi liksom separerar DSLs av mätvärden från mattevärlden. Så vad är typen på L här? Ja, dess argument står det i alla fall i texten, det brukar sägas. Dess argument är en funktion. Det brukar prata om en funktion i tidsdomänen och det här är en funktion i frekvensdomänen. Men som ni kanske noterar här så är det lite skumt var de här variablerna t och s egentligen binds. Alltså ett konkret exempel av det här skulle ju kunna vara att det står ett exempel Laplace av sinus t är lika med, nu ska jag försöka komma ihåg. Var det den som var s genom s kvadrat plus 1? Så jag skulle inte gilla att ni skrev så på tentan, men det finns mycket är vanligt att skriva så i matteböcker. Och då är det frågan, vad betyder det? Vad är det tänkt att betyda? Ja, en sak som är tänkt här är att man redan från början bestämmer sig för, på något sätt, att säga, nu ska vi prata Laplace och då är variabeln t. Inget annat är så. Så det finns man kan säga att det finns en implicit konvention att någonstans här så finns det ett lambda t. Alltså det argumentet som egentligen borde vara en funktion skrivs som ett uttryck som involverar en variabel som inte är bunden. Men tanken är att man ska tänka på det som, om vi nu skriver det här som L av, eller om jag har de hakparenteserna för den mattestilen så kan jag väl ha vanliga parenteser här då. L av en funktion av t till sinus t. Så det är alltså det jag menar är att det här t-tillbiten är det som man måste veta för att kunna förstå det här. Och varför måste man veta det? Jo, för att det är ju inte självklart vilken variabel som är den som är funktionens variabel. För ofta finns det också konstanter, säg sådana här alfa och sådana här beta. Om det till exempel skulle stå istället för sin t här skulle det stå sin a gånger t. Hur kan man då veta strikt sett om det är a eller t som är funktionsvariabeln och vad som är konstanten? Det finns konventioner, men det är lite synd att behöva lita på dem. Och nu så förstår man ju då att den här notationen med sådana lambda t kommer ju bli ganska, ja, det är risk att det blir tungrot, men å andra sidan, vi vet ju då att det här lambda t till sin t, det kan vi lika gärna skriva bara direkt som att det här är L av sin. Alltså tanken med transformen är ju att ta en vektor i vektorrummet V, som vi sa är funktioner från R till R. Så det ska verkligen vara en funktion som argument till L. Så det är ju rimligt att skicka med sin som funktion och inte ett uttryck sin av t med implicit bundet t då. Och på samma sätt så är på högerledet här så är det ju då i matematiska beskrivningar ofta är det ett uttryck där man har på något sätt implicit sagt att det är s som är variabeln. Det är t som är variabeln på vänstersidan, det är s som är variabeln på högersidan. Så att egentligen betyder högerledet här, till jag skulle kunna skriva det så, lambda s till s genom s kvadrat plus 1. Någon får gärna skrika till förresten om det är så att
att jag har råkat ta fel formel. För den ena är sin och den andra är cos. Jag glömmer alltid vilken som är vilken. Jag har sett chattfrågan förresten. Det finns en fråga om vi kan göra ett visst exempel. Det kan vi försöka oss på i alla fall börja på. Men jag ville skriva här nästa led är att så som jag skriver det så är visst L tar en funktion till en funktion. Så att jag har skrivit nu på sista raden L av sinus är lika med, alltså det rimliga sättet istället för att skriva lambda-uttrycket så säger jag L av sinus och S är lika med då S genom S kvadrat plus 1. Så här kan vi då se då på något sätt i flera led från sättet som det ofta skrivs i matteböcker i tabeller till sättet som vi skriver på föreläsningarna här i kursen. Och jag är väl medveten om att detta kan orsaka förvirring. Men jag har lite svårt att gå med på de här otypade beskrivningarna. Jag ska väl säga till matematikens försvar att man kan fortfarande ge en typ till det här uttrycket. Man kan ju säga att L tar ett syntaxträd, alltså en typ av funexp motsvarande. Alltså ett syntaxträd till ett syntaxträd. Då kan man ju faktiskt välja att ignorera det här T1 och S1 och bara säga att det är ett syntaxträd in och ett syntaxträd ut. Men det är inte riktigt så som det brukar skrivas om det. Så det är lite grann av en blandning oftast i matteböckerna. I alla fall, det här är den formen som vi brukar skriva det på. Alltså att Laplace-transformen av en viss funktion, alltså en vektor i V, blir en vektor i W som vi skriver som en funktion då från S till detta. Men notera att variabelnamnet S här är ju inte heligt på något sätt. Det kunde lika gärna stå K eller C eller I eller FO eller FI. Okej, då ska vi se om vi hinner i alla fall påbörja lösningen av ett exempel. Okej, nu var det någon som skrev i chatten att det var ett igenom för sin. Ska vi gå tillbaka då och korrigera. Det var ett igenom för sin och S igenom för cos då antar jag. Så jag blev lite misstänksam där på om jag hade rätt av formlerna. Det är svårt att göra de här i huvudet. Så sin skulle vara ett igenom. Var det någon som skrev i chatten här? Så då kan vi väl sudda S1 så inte vi råkar spara ner några konstigheter. Och då betyder det väl rimligen att L av cos S är lika med S igenom. Jag vet att den ena är den ena och den andra är den andra. Jag brukar alltid härleda dem på nytt när det behövs. Okej, okay. Så i alla fall. Till ett exempel som vi kan hinna en bit på i alla fall. Fbis plus 4 f prim plus f är lika med 6 gånger cosinus. Så notera att jag är lite slarvig med användningen av scale här. Så att hela tiden här så är alltså den här punkten. Det är det som är scale. Whoops. Scale. Och då utnyttjar jag också min notation att cos är en vektor som jag kan skala om med en faktor 6. Så om jag ska lösa en diff-ekvation. Så minns vi att det jag brukar göra är att transformera båda leden. För att vi vill bli av med derivatorna och göra om dem till algebra istället. Men då måste vi påminna oss igen vad regeln var för derivata. Jag kommer inte härleda den här. Men vi ska se om ni får skrika till om jag råkar skriva fel. Men alltså Laplace av en deriverad funktion i en viss S. Det är minus f av 0 plus s gånger Laplace av f i s. Så jag kan alltså, något förenklat kan man göra om derivering till multiplikation med s. Man måste också korrigera med en liten faktor beroende på vad f har för startvärde. Jag tror att det här exemplet var från boken. Det var någon som föreslog i chatten, men jag har faktiskt just noterat att vi behöver också veta ett startvärde. Vi behöver veta vad f av 0 är.
Och vi behöver veta vad f av 1 är. Eller sorry, vad f' av 0 är för att kunna gå vidare. Men vi kan börja transformera. Vi kommer ändå inte hinna klart innan tiden är slut på den här föreläsningen. Så den här regeln, transformeringsregeln, betyder ju att vi kan bli av med våra deriveringstecken. Men om vi först innan vi blir av med dem bara applicerar transformen på vänster och höger ledet. Så vi vet att vi har en likhet här. Det betyder att om vi applicerar vilken funktion vi vill på likheten ska det fortfarande vara lika. Till exempel om vi applicerar L på fbis plus 4 gånger f' plus f och dessutom applicerar det på en viss punkt s. Då ska det vara samma som L av 6 gånger cosinus e punkt s. Så notera att om vi nu pratar om variabler och sånt, så det här funktionerna här, f', och så vidare, de kommer aldrig att appliceras på den här variabeln. Om ni minns definitionen av Laplace-transform så finns den här variabeln uppe i exponenten av en exponential funktion. Och det är en annan variabel som används för integrationen. Alltså f', fbis och så vidare appliceras på en variabel som då ofta kallas för t. Så att det här cosinus till exempel kommer inte att appliceras på s. Utan transformen av cosinus kommer att appliceras på s. I alla fall, nästa steg i att göra det här är att använda linjäritet. Vilket betyder att vi får det här till Laplace, oj, sorry, penna ska vi ha. Laplace-transformen av fbis plus, oj, sorry, missade jag s-et, i punkten s plus 4 gånger Laplace-transformen av f' i s plus Laplace-transformen av f i s. Alltså använd linjäritet av Laplace-transformen och dessutom linjäritet av funktionen apply som vi har pratat om förut. Apply på s, alltså funktionen som tar en funktion och applicerar den på just bara punkten s. Så att s här. Och på samma sätt här borta så får jag då 6 gånger Laplace-transformer av cosinus i s. Nu är det kanske lite olyckligt att jag använder samma punkt här för multiplikationen, för skalningen av reella tal eller komplexa tal som jag använder för skalningen av vektorer. Men om vi tänker på det som en typklass överlagrad med scale och så vidare så är ju också skalärer ett vektorrum. Så att det här är verkligen en instans att skalär gånger skalär är lika med skalär. Okej. Är det någon som har boken framför sig? Jag tror att det är exemplet från boken. Det var i alla fall Simon, du hade exemplet. Har du vad värdena ska stå för f av 0 och f' av 0? För vi kommer inte längre utan att fylla i de här. 0 och 0. Okej, det var ju enkla och fina siffror. Okej, så vi har alltså hittat en lösning där vars värde är 0 och vars derivata är 0 i 0. Vi kan ju konstatera först bara för att rimlighetskolla. Om f är 0 här och f' också är 0 och det ska bli 6 gånger cosinus. Cosinus är inte. I boken är det nästan samma. Okej, vi får se hur vi kommer här. I alla fall cosinus i 0 är ju 1. Så att högerledet i 0 är 6. Och om f är 0 och f' är 0 så måste ju fbis vara skilt från 0. Men det har vi ju fortfarande möjlighet att sätta. Så att, ja. Nu får jag då. Jag har en intern chatt här från Simon med att exemplet är inte riktigt samma från boken. Men vi kommer inte att hinna till slutet för vi har bara 4,5 minuter kvar här. Men vi kan fortsätta den algoritmen, liksom den principen, receptet för att lösa Laplace-transformer. Och receptet som vi har. Det är ju att vi försöker bli av med derivatorna. Så att om vi nu börjar med den här regeln så kan vi bli av med den här termens derivata. Om vi nu konstaterar att f av 0, i det här fallet är 0, så är det bara s gånger Laplace-transformen här nere. Så den här termen kan vi ersätta med
4 gånger s gånger Laplace fs. På samma sätt, om vi nu använder den här för andra derivatan, vars integral då, det vill säga om det här är andra derivatan så är det här f prim. Men den är också noll, så det blir s gånger f prims Laplace-transform. Och sen i ett steg till, f av noll är också noll, så vi får i två steg här s kvadrat gånger Laplace av f och s. Så ni har alltså använt den här regeln två gånger, eller tre gånger, en gång här och två gånger här. Och här har jag fortfarande kvar Laplace-transform av fs. Och i högerledet, ja då börjar det bli dags att faktiskt beräkna det här uttrycket, Laplace-transform av cosinus. Och jag har för mig att vi hade det, det var någon som, ja, jag skrev upp det här som s genom s kvadrat plus 1. Hoppas att det stämmer. Jag har inte de här transformerna i huvudet. I så fall så har vi då s gånger, 6 gånger s genom s kvadrat plus 1. Det som normalt sett sker i nästa steg är att man identifierar att vi har ett polynom gånger Laplace-transformen. Så om vi sätter en startparentes här så säger vi s kvadrat plus 4s plus 1 gånger Laplace-transformen av f och s. Ja, och högerledet har inte ändrats, samma sak då. Och det betyder ju att vi kan dividera båda leden och vi kan uttrycka, vi kan lösa ut vad LFS är som ett rationellt uttryck. Vi kan skriva det kanske här uppe. LFS är lika med kanske en liten pil som markerar vad som händer här. Så nästa led är här uppe. LFS är lika med 6 gånger s delat med, och sen har vi, oj det här blir långt att skriva, kanske på plats, s kvadrat plus 1 gånger s kvadrat plus 4s plus 1. Så huvudgrejen att notera här är att vi genom att transformera vänsterledet använt deriveringsregeln, derivataregeln, och transformera högerledet och sen bara förenkla, bryta ut LFS, så har vi fått fram att Laplace-transformen är känd. Den är ett uttryck som inte har några derivator. Den har enbart ett rationellt uttryck, ett polynom där uppe och ett polynom här nere. Och den allmänna tekniken i nästa steg är att försöka hitta en form på högerledet som motsvarar någonting vi vet hur vi kan transformera. Och det brukar man använda partialbråksuppdelning för. För att göra partialbråksuppdelning så vill man veta vilka faktorer man har. Man vill alltså veta rötterna till de här uttrycken. Och eftersom jag tog det här exemplet från chatten och det var tydligen inte riktigt samma som i boken, så finns det säkert fula rötter. Och verkligheten är inte alltid vacker. Men någonstans så finns det rötter till de här ekvationerna. Vi kan konstatera i alla fall om vi gör en kopia av den här sliden. Okej, ja, i princip slut på tid, men det vi kan i alla fall hinna göra är att sammanfatta. Slänger bort den här biten och räddar det här uttrycket. Det som naturliga nästa steget är att säga, oh, men det här är lika med någonting genom s minus rot 1 plus någonting genom s minus rot 2. Och det här är ett fjärde grads polynom där nere, så det kommer att bli, om det inte är dubbelrötter, så kommer det att bli fyra olika s minus r 4. Och vi kan konstatera så mycket i alla fall, som att R1
Vi har alltså rötterna till det här första uttrycket, s kvadrat plus 1 är lika med 0, är lika med i, och r2 är lika med minus i, där i är imaginära enheten. Men längre än så hinner vi inte här och nu idag, utan nu blir det paus och sen blir det övning kvart över. Tack och hej!